Efter en operation av bröstcancer får du genomgå strålbehandling för att minimera framtida risker att bröstcancern ska komma tillbaka. Vid ditt första besök på strålavdelningen inför din behandling, som vi också kan kalla förberedelsebesöket, informerar en sjuksköterska dig om vad som kommer att ske. Du får gärna ta med dig en närstående eller bekant till besöket. Förberedelsebesöket är enbart förberedande, vilket betyder att du inte får någon strålbehandling. Vid detta besök kommer du genomgå en skiktröntgen som behandlingsunderlag för din individuellt utformade strålbehandling. Du kommer att få ta av dig på överkroppen och ligga på rygg och utprovning av arm och benstöd görs. Ditt operationsärr och bröstområde markeras med röntgentät tråd. Då görs även små tuschmarkeringar på huden. Vi markerar både din högra och vänstra sida oberoende av var tumören har suttit. Dessa är till för att du ska hamna i samma läge vid varje behandling. Det är därför viktigt att försöka slappna av så att du ligger bekvämt och kan ligga alldeles stilla. Efter genomförd skiktröntgen går du hem och samtidigt fortsätter vi arbetet med att planera din strålbehandling. Detta arbete involverar läkare, sjuksköterskor och sjukhusfysiker och tar en till två veckor. Därefter kan din behandling påbörjas. När du kommer för att få din första strålbehandling får du först information av personal. När du ska få din strålbehandling ska du ligga likadant som du gjorde vid skiktröntgen alltså som vid ditt förberedelsebesök. Vi matchar markeringarna på din hud med laserlinjer i strålbehandlingsrummet för att nå utgångspositionen. Nu lämnar personalen rummet, men det kommer att se och höra dig hela tiden från ett angränsande rum. Sedan behöver vi justera inställningarna lite till. Efter det börjar behandlingen. Du kommer att få behandling från flera olika håll. Behandlingsapparaten kommer att rotera runt dig och detta kommer att ta några minuter. Strålbehandlingen känns inte och det är viktigt att du ligger alldeles stilla tills personalen säger att allt är klart. De första strålbehandlingstillfällena tar upp till 45 minuter, därefter 15-20 minuter per gång. Behandlingen ges vardagar en gång per dag under 3 till veckor beroende på olika faktorer. Du behöver inte vara inlagd på sjukhus under behandlingsperioden utan kan bo hemma. Och Det går även bra att arbeta utifrån hur du mår. Prata med din läkare om du vill veta mer om just din behandling.